Cold winter has passed, and the summer's come at last. And the small birds are singing in the trees. All their little hearts are glad, oh, but mine is very sad. Since my true love is far away from me, and straight he will repair to the karaoke. Hej! Du får sänka nu om du vill, tack! Ja, vi arrangerar ett litet live som heter Four Weddings and a Funeral. Säg det, fyra gånger fort om ni kan. Ja, det är ett litet live där vi ska utforska den hästbrönska kulturen i krigsrädarkampanjen. För det är så här att Old Ma är död. Skitdöd faktiskt. Ja, så nu så ska vi hålla en enorm wake. Vad är en wake? Ja, alltså en wake, det är typ en likvaka. Om ni har hört låten Finnegan's Wake så har ni en känsla för vad som kommer hända. Eller ja, så hon kommer inte att leva igen. Men i alla fall, så här. En wake är när vi lägger henne på ett bord, insvept i lakan typ. Och så först dricker vi lite grann, vi är lite ledsna. Och sen börjar festen. Ingen i hela Hästbrand vill någonsin bli ihågkommen som den som hade en tråkig vaka. Och när vi ändå är där och träffas och umgås och alla är där, så passar vi på att hålla några bröllop också. För det är sånt jävla jobb att dra ihop alla människor. 10-13 maj, Moria Berg. Anmälan öppnar på måndag. Klockan 21.00. Och ni som är intresserade av att veta mer kan träffa oss på vår deltagarträff som heter Four Winner Breads and a Fudge Cake i samhällsrestriktionen. Ja. Välkomna!